Vi är inne på det andra programmet för julhelgen 2019. Jag heter Ann-Marie Wiberg. Att möta dig känns som att komma in i ett stort, fascinerande tempel med en storslagen arkitektur och utsmyckningar i ljusbestrålat guld, konstglas och diamanter. Men också en stor sal där skuggorna faller. Fyllt av historiens och samtidens människor. Hur ska vi skildra det på 15 minuter? Now I say welcome to you, Avi Snyder. Thank you so much. I'm grateful for the opportunity to speak with you. It's my first visit to Sweden. It makes it very special too, and I would like to really welcome you here and to the conference in Gothenburg, which will be about Israel and the gospel of Jesus. That's correct. It's a very important topic. It's a very timely topic since many of my Jewish people are opening up to the claims of Yeshua, the claims of Jesus. So it's a wonderful opportunity for the church to know about this openness and to be praying for the salvation of my people and praying for those of us who bring the gospel. Vi möter idag Avi Snyder på konferens i Göteborg. Temat är Israel och evangelium om Jesus. Ett viktigt tema, poängterar Snyder. Det är ett tema i tiden eftersom många bland mitt folk öppnar sig för de anspråk Jesus har gjort. Och det är viktigt för kyrkan att få veta om denna öppenhet och för att be för judarnas frälsning. I'm a nice Jewish boy from New York City. I grew up in a very traditional Jewish home. But by the time I was in my early 20s, I claimed to be an atheist. This was rather typical of a lot of young Jewish men and women of my age in that generation. But I wasn't really an atheist. You know, I was angry with God. Så berättar Avi Snyder. Vi måste tyvärr förkorta intervjun i sändningen på grund av översättningarna. Men han berättar att han kommer från New York, är uppvuxen i ett traditionellt judiskt hem. När han var i 20-årsåldern bekände han sig själv som ateist, liksom många andra då. Det var med vrede på Gud som också förde mig till honom. Som det står i en vers i Jeremia. Ni ska söka mig och finna mig när ni söker efter mig med hela ert hjärta. Vid den tiden fick Avi några nya vänner från Jews for Jesus, en rörelse i den karismatiska vågen, och han lärde känna en kristen familj som visade vägen. Jag undersökte skrifterna, Moses och profeterna, säger Avi. Jag diskuterade och fann att Jesus är frälsaren, mitt folks Messias. Den 14 mars 77 tog jag emot Jesus som min frälsare. Avi var då i Los Angeles. Bland vännerna där fick han kontakt med en församling. Han var också med i rörelsen Jews for Jesus, där han fick en teologisk utbildning. Avi har familj, hustru och 4 barn och nu 2 barnbarn. Så låt oss höra mer om den rörelse Avi är verksam i. Why are Jewish people skeptic about the organization? Well, you know, you're right. Jews for Jesus is controversial, but then Jesus is controversial and the gospel is controversial, so that shouldn't necessarily surprise us. My Jewish people are often skeptical about the idea of Jews for Jesus because many of us are just raised with the idea that you cannot be Jewish and believe in Jesus. We're raised with the notion that it's an oxymoron. But of course, that's not true, and Jews for Jesus points that out. In fact, our existence makes the statement, yes, of course you can be Jewish and believe in Jesus. In fact, if you're Jewish, you must believe in Jesus because he's the promised Messiah. He's the one that we're commanded to wait for and to believe in when he comes. Also, so many of us as Jews are raised not with an attitude against Jesus, but just with the notion that Jesus, whoever he is, he's not for us. He's just for the Gentiles. Why are Christians skeptic about the organization? I think today many Christians are skeptical, or not many, some Christians are skeptical about Jews for Jesus because sadly some of them have just bought this false teaching that Jews don't need Jesus either in their lives in any fashion or in order to be saved. And this is tragic because
Jesus said, I am the way, the truth, the life. No one comes to the Father but by me. Now that's true for all people of every nationality, of every generation, of every age. But in historical context, when Jesus said those words, he was speaking to us Jews. So if it's true for everyone else, it has to be true for us Jews. Den här rörelsen är kontroversiell både bland judar och kristna. Varför? Vi svarar, var man än är Jesus kontroversiell. Evangeliet är kontroversiellt. Vi judar är uppvuxna med föreställningen att du helt enkelt inte kan tro på Jesus. Men i Jews for Jesus menar vi att är du jude måste du kunna tro på Jesus, för han är den utlovade Messias. Han är den vi skulle vänta på och tro på när han kommer. Vidare, många av oss är uppvuxna med en attityd, inte nödvändigtvis emot Jesus, utan just bara att han inte är för oss, han är för hedningarna. Inte alla, men några kristna är emot vår rörelse för att de tror att judarna inte behöver Jesus i sina liv, inte behöver honom för att bli frälsta. Men Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Det är sant för alla människor i alla nationer, för varje generation i alla tider. I den historiska kontexten när Jesus säger detta är det just till judarna. Så om detta är sant för alla människor berör det oss judar i synnerhet. Concerning your ministry, you came to the Soviet Union or Russia. Would you like to tell us some about that period? Well, those were very, very exciting times. But we started in Odessa, and we were in Ukraine for 2.5 years, from 91 to 93, and then in 94 we moved to Moscow and started the work of Jews for Jesus there. But we like to say in Jews for Jesus that our worst kept secret is that we see more non-Jewish people come to the Lord through our ministry than Jews. But you see, it makes perfect sense. It's strategic, because when we Jews openly proclaim the gospel as Jews, everyone takes notice of this. Vi Snyder började arbeta med Jews for Jesus och kom till Sovjet alldeles före perestrojkan. Då ska vi tillägga att Avis anfäder kommer från Odessa, så det var något av hemtrakter att komma till. Det var alltså tiden för glasnost. Hans team mötte en otrolig öppenhet. De arbetade vidare i Moskva. I den öppenhet var det inte bara judar man nådde, utan också ryssar. För att höra evangeliet från judar var väldigt strångt. Rörelsen samarbetade också med lokala församlingar. Nu fortsätter vi med det europeiska perspektivet. Avi Snyder har alltid haft ett hjärta för Europa. Nu är han direktor för arbetet i kontinentens länder, själv bosatt i Budapest, Ungern. I have a heart for Europe, I always have. Work from east to west, so to speak. The work in the former Soviet Union is still very, very strong. It's one of our strongest works. By God's grace, we have indigenous workers in 3 countries, in Russia, Ukraine, Belarus. They're doing a phenomenal job. In September, that just passed, our Moscow team had a wonderful campaign out on the streets of Moscow for 2 weeks. They handed out nearly 200,000 pieces of gospel literature, a team of 25 people, and they gathered the names, the addresses, the email addresses, the phone numbers of 1,000 Jewish and non-Jewish people, half of that number Jewish, who wanted to know more about the Lord. So they've been very busy with all the follow-up work. The work in the Soviet Union spilled over to other countries. It was workers from the former Soviet Union that launched the work in Germany. We have a very strong work in Berlin, and with a special focus on bringing the gospel to the more than 20,000 Israelis who live in Berlin. In the last 5 years, a minimum of 20,000 Israelis, Sabras, native-born Israelis, young men and women in their, I would say anywhere from 40s and lower, have moved to Germany, mostly in Berlin. So we have a special outreach to them. The work in Hungary is very strong. We have a special focus in Hungary on bringing the gospel to Jewish intellectuals and artists. France has the largest Jewish population in all of Greater Europe, about 700,000, most of them in Paris.
who come from two cultures, the Ashkenazi culture, which is Central or Eastern European, like me, or Sephardi. There were many French Jews whose immediate ancestors came over from former French colonies in places like North Africa. So it's a very exciting work in France. What about England? Yes, of course. England. In England, we have a good team based in London. The UK, especially London, has one of the strongest, largest, what we call Haredi communities. These are ultra-Orthodox outside of Israel and outside of New York. And so there's a very, very exciting work reaching out to the Haredi with the gospel. Arbetet i Ungern är nytt. Arbetet i Ryssland är starkt nu med nationella medarbetare, så också i Ukraina och Vitryssland. Som exempel kan nämnas, för ett år sedan hade man en 2 veckors outreach i Moskva med ett team på 25 personer. Närmare 200 000 evangeliedelar gavs ut. I respons svarade cirka 1000 personer för vidare kontakt, varav hälften judar. Därifrån har det kommit medarbetare till Tyskland och Berlin. Där har vi ett särskilt uppdrag, säger Snyder, att möta över 20 000 israeler som bosatt sig där, och det är främst unga som är öppna också för evangeliet. I Ungern är arbetet mest bland de intellektuella och konstnärer. Frankrike har den största judiska befolkningen i Europa, 700 000. De flesta bor i Paris. Där har vi de 2 kulturerna ashkenaziska från Östeuropa och serfardiska från Nordafrika. Rörelsen har ett team i England, London. Där finns en av de mest ultradoxa kolonierna, vilket är ett spännande arbete. Vi har nu talat om Europa. Jag vill rekommendera dig att gå in på organisationen som arrangerade konferensen där Avi Snyder talade. Gå in på www.tv16.org. Jag repeterar, www.tv16.org. Där kan du lyssna på intervjun i sin helhet. Vi avslutar med den tid för vilken jag gör programmet, jul och Chanukka. I år 2019 och år 5780 infaller dessa högtider samtidigt. Så här säger Avi Snyder om Chanukka. You know, Hanukkah, we call it the Feast of the Dedication. That's what the word Hanukkah means. Commemorate the time when we recaptured the temple, we cleansed the temple, and we relit the menorah. According to legend, there was only enough oil for the lamp to burn for 1 day, but it burned for 8 days. And so it's called the Festival of Lights, as well as the Feast of the Dedication. And at Christmas, of course, as believers in Jesus all over the world, Christians celebrate the first coming of the light of the world. So it's really a beautiful coming together, because if we're really dedicated to God, as Hanukkah says, then we need to be dedicated to the one who claims to be the light of the world. You know, Yeshua, Jesus said, I am the light of the world. He who believes in me will never stumble, will never walk in darkness, but will have the light of life. Chanukka kallar vi också för invigningsfesten. Vi hade återvunnit templet 164 f.Kr. Vi hade renat det och skulle nu helga templet åt Herren. Det fanns olja i ljusstaken bara för 1 dag, men genom ett under räckte oljan alla 8 dagarna. Menoran, ljusstaken, kunde brinna och lysa hela tiden. Härav denna ljusets fest. Julen firar ju kristna troende över hela världen. Man firar första ankomsten av världens ljus. Om vi verkligen är överlåtna till Gud som i Chanukka, då behöver vi också vara överlåtna till honom som gjorde anspråk på att vara världens ljus. Jesus sa, jag är världens ljus. Det som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Programmet är producerat för Kristna Radionätet och Radio Hope.